Du är tjock som jag, tjock och glad. Och din stora passion i livet är precis som in en massa blockchoklad. Vi kan ju råka sån och glida in på närmsta fik, koka upp med bullar, kaffe där med massa grädde till. Sen kan vi rulla fram utan att hon frånda sommar. Du och jag min fete vän, vet vår tjocka pojkar. Kallar någon dig ful och tjock och tycker han är astuff, så är hans sista ord i livet, nej inte en magi. Hej och välkomna till tjockisvloggen idag. Idag ska vi prata om lite allvarliga saker. Och det är nämligen mobbing. Och ja, allmänna tillkallelseord. Eller någonting sånt. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men jag menar, nu säger jag inte till att det är någon utav er där som tittar på det här just nu. För att jag vet, eller jag har märkt att många utav er har liksom fattat, även om det är många unga som tittar på mina bloggar, så är det många utav er, eller alla är stort, eller alla kan jag säga, tror jag i alla fall, alla som kommenterar i alla fall, har fattat vinkeln med tjockisvloggen. Det var någon gång i början när jag körde tjockisvloggen, så var det någon som skrev ditt jävla fetto, gå ner i vikt, eller typ börja banta din jävla idiot, tjock fan. Och alltså jag är över 30 år, så att, alltså jag menar, självklart så kan man, även fast man är gammal och skruttig, så kan man liksom ta åt sig utav saker och ting och bli ledsen och liksom här inne känna att det är för jävligt att folk ska bete sig på det viset. Men jag har hållit på med internet i säkert 8-9 år. Jag har hållit på med YouTube i 6-7 år snart. Eller någonting, 6 år kanske inte mer. Det är så länge så jag kommer inte ens ihåg. Så jag menar, jag har blivit ganska luttrad med negativa saker. Men är du där ute och gör videos och kanske gör vloggar och annat, du kanske är lite överviktig eller som jag, extremt jävla superfet, och folk skriver massa elaka och taskiga kommentarer till dig, försök att inte ta åt dig, snälla. Försök att koppla bort det där. För att kolla på min kanal, kolla på vad folk skriver om mina tjockisvloggar och vad de skriver om mina vloggar överlag. Alltså, jag menar, jag är inte snygg. Jag är inte sexy blondin Bella som gör vloggar. Och jag menar, jag har 2,500 subs. Och folk skriver på mina filmer och mina videos, så skriver de i stort sett bara snälla och trevliga kommentarer. Kämpa, kom igen, du kan klara det här. Det är liksom... Och är det någonting negativt någon gång som någon skriver, så är det liksom bra negativt. Till exempel, nej Jörgas, det där var inget bra gjort. Eller liksom, det här tycker vi inte om. Liksom, sådana där bra saker, inte typ, jävla skepe. Liksom, sådana saker. För sådana saker säger liksom inte någonting. Och jag vet att det är många där ute, mindre YouTubers, som får massa jäkla skit. De kanske har pip i röst. Jag snackar inte bara om fetma och vikt nu, utan jag snackar om överlag. Ni får kanske mycket skit om ni har pip i röst. Ni kanske inte har bästa kvalitet. Ni kanske inte... Fan vet jag. Ni kanske spelar in filmerna ni gör på tvn. Liksom. Ni kanske bara har en vanlig videokamera. Folk gnäller på så jävla mycket skit där ute. Och inte bara på hur folk ser ut, utan även på hur folk låter. Vad folk använder för inspelningsutrustning. Fan, skärp till er där ute. Och ni som råkar ut för sånt, försök och tänk att, vem fan är det som skriver sånt? Seriöst. Alltså, är det någon för dig? Är det någon som betyder någonting för dig? Nej, förmodligen inte. För hade den personen betytt någonting för dig, så hade personen aldrig skrivit någonting sånt till dig. Eller hur? Så att liksom, försök och tänk. Och jag menar, när jag började med YouTube och när jag började med det, det är klart som fasiken att man fick massa jävla skit från folk som skriver massa elaka jävla saker hela tiden. Men liksom, vi har gått förbi det nu. Du bygger upp din fanbase med dina tittare. Och de som tittar på det efter ett tag, även om det kanske inte är många, det kan vara 100 stycken. Jag hade 100 stycken i säkert, vet jag, 4 år eller någonting, hade jag under 100 subs. Alltså... Men det är stort sett bara i början, eller när det kommer någon speciell, man har gjort någonting och det kommer massa nya subs eller någonting, då kan det slinka in någon sån där kommentar ibland. Men de allra flesta där ute tycker jag, alltså,
ni är jävligt schyssta och ni är jävligt skriver snälla saker. Och ni behöver inte ens skriva snälla saker. Ni kan skriva saker som ni, om ni vill ha någonting, om ni vill ha förändring på någonting eller vad som helst. Men, och det gör ni också. Och ni skriver det på ett bra sätt. Och det är vi tacksam för. Och ni där ute som inte har såna underbara subs som jag har. Ni kommer få såna underbara subs om ni bara inte ger upp. Det är det som är hela grejen med det här. Alltså det är klart att det är fan med tråkigt när folk skriver dumma saker. Men jag ska försöka. Jag har varit dålig på det, jag vet. Jag ska försöka att kolla runt lite mer på YouTube. På lite nya folk och lite sådana som inte har så mycket subs. Och försöka skriva någon riktigt snällt och bra och positivt. Och det behöver inte alls vara att man tycker att någon är superbra för att göra det. Utan man kan liksom bara, ja men jag hoppas du har haft en trevlig dag. Eller liksom, förstår ni? Alltså bara liksom lyfta upp folk. För ett tag sedan så hade jag att ni kunde skriva in hur er dag hade varit. Eller hur det är i livet just nu, om ni har det bra. Det var tanken att ni skulle skriva vad det var som var bra i ert liv just nu. För att liksom lyfta upp det positiva. Det var väldigt många som har det jäkligt dåligt ute. Och även folk som har vänt på det dåliga. Jag har läst allting. Jag har fått in sjukt mycket. Och det, ja, jag vet inte. Jag har inte hunnit svara på allting, kan jag säga. Men jag har läst allting och jag tycker ni där ute, ni kämpar som fan. Och jag är jävligt stolt över er, ska ni veta. Och jag tycker att ni gör ett grymt jobb där ute. Och en del har ett riktigt jävla jobbigt. Men jag tycker ändå att ni gör ett bra jobb, alltså. Och jag vill bara säga det. Att fortsätt kämpa trots att folk skriver negativa saker om dig. Och jag menar, jag på jobbet jobbar på en förskola. Jag menar, ungarna säger, jag hör säkert den 8-9 gånger om dagen. Varför är du tjock? Eller tjockis? Eller någonting sånt. Men jag menar, det är ungar, de vet inte bättre. Vad ska de säga? Jag är tjock, det är väl ingenting att hymla om. En del säger att jag är gosigt rund, eller mysigt rund, eller trevligt rund. Ja, det kanske är. Men jag är jävligt fet och tjock också. Och så är det. Jag ska inte säga att det är ingenting man kan göra åt, för det är någonting som jag håller på och försöker göra någonting åt i tjockisloggen och i mitt liv. Det är jävligt mycket kämpande och jävligt tufft, och just nu så har jag haft en svacka jäkligt länge, och det här vädret med 7 meter snö, höll jag på att säga, det gör inte saken bättre, men jag kämpar på här. Jag är ingen ung som ni längre, men jag kämpar på. Är det allt jag ville säga? Ha det bra allihopa. Ge mig mat nu. Rulla, rulla in som de ska. Ge mig mat nu. Fyll nu allt du har på mitt fat. Ge mig mat nu. Kyckling och... Hej, jag heter Mr. Clear. Prenumerera på Jurgas, annars jävlar.